Och nu ska vi vända blicken bakåt i tiden. Vi ska gå tillbaks 23 år närmare bestämt. Välkomna till Minnenas allé. Melodi nummer 1. Bra vibrationer heter den med Kiki Danielsson. Dessutom ska vi dela ut en massa vinster och så ska du få en fullödig och väldigt intressant analys av läget i Mellanöstern. Var med oss om en liten stund, vi är strax tillbaka.